God morgon Alvar Hansetun. Du ska snart ge dig ut på etapp 7. Och du har vandrat 6 etapper hittills. Ja, hur kommer det sig? Ja, hur det kommer sig. Nej, men alltså det är en... Den här gången, denna vandringen, den är en utmaning för mig själv. Det handlar lite om att testa lite fysik och lite mental styrka. Och det här är lite förberedelse inför vad som kommer skall så småningom. Och vad det vet jag inte. Det får vi se. Men det är ett test lite grann för mig själv den här gången. Men det du gör kallas orangea bandet? Ja, alltså det var ju så här då när jag hade bestämt för att gå leden. Så skaffade jag appen. Den där app som finns för Bergslagsleden. Och där dyker det då upp en utmaning. Det orange eller orangea bandet. Där man då ska göra samtliga etapper utan uppehåll. Och när jag säger utan uppehåll så får man naturligtvis stanna och sova och äta. Det är inte det handlar om. Utan man ska göra dem utan uppehåll i dygnsrytmen om man säger så. Eller datummässigt. Och då tyckte jag att jag gör ett försök. Ja, hur går det hittills? Ja, jag tycker så här att starten var väldigt tung, men andra halvan igår och idag känns det väldigt bra. Så jag hoppas på en härlig tur till Mogetorp blir det ju nu då.